34 minuter kvar. Sen är det säsong 11. Jag ska dra en sista win, solo win. Vänta, jag måste dra ner och hämta telefonen. Säkert, vill du köra en sista typ, om du kan spela nu så kan, om du vill köra en sista duo i season 10. Jag ska dra safe, jag ska vinna. Jag är lonely. Gossar här. Jag kan ta just GG lag med boysen. Thank you.
gumman här som inte tar sig.
Jag borde egentligen inte ha ett hårbord. This is my try harder. Oh, shit, yeah. Och jag lovar att det är någon. Here we go again. Vad roligt om jag kommer hem i botlobbys. Åh, så nära.
Du som är en tjuv, men... Jag tar och skriver någonting. Jag skulle få en till solo in innan season hade varit. Sitt ner. Get clapped, buddy. Buddy, get clapped. Get clapped. Get clapped, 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 clapped. Så nu har alla gläders. Torr. 3-20, nice, nice, nice. Så jävla gött. Jag ska bara titta. Profile 14 solo wins, 24 och 86. Yes. Ni som är intresserade, men ni kan gärna ta och skriva någonting om ni vill. För det är 12 minuter kvar av season 10. Och det är väldigt nice. Då kan vi ta och lira lite solo för få. Jag sätter på public så ni kan bara joina om ni är vän med mig. Om ni inte har min Epic så skriver jag Epicen i chatten. Där prövar med stort eller litet på Fury.
all the down, you see my prof said it. It's going down, it's yelling gold. Oj. Där gjorde jag. Jag var typ jag försvann ju. Lonely Lodge. Men då. Mamma prick. Är klockan 4 säger jag. Men herregud, nej, nej, nej. Vad gjorde han? Nästan, det där var ju värre än mitt. Han skulle gått in i... Alltså, den där lilla, lilla zonen där. Han skulle i alla fall spara hopp, men istället väljer han att gå ut. Shockwaves! Jag lämnar. Jag är en jocke istället. Mm-hmm.
Hallå. Är du redo? Redo? Ja. För vilken då? För vadå? Jag väntar. Kommer om 2 minuter till. Om 2 minuter? Nej. 5 minuter kvar. Så händer eventet. Mm. What? Season 11. Just det, season 11. Raketen. Just det. Chabouf. Landa i mitten av hela mappen. Jag vann nyss en sol. Det är nice. När det var 30 minuter kvar. Jag sa så här, jag streamade, gick precis live. Jag sa såhär, ja, jag ska bara dra en solo in först. Den är guden. Ja. Den är... Streamar nu också, eller? Jo. Jag ska, sen när uppdateringen är så ska jag uppdatera och sen ska jag streama igen. Jag tror inte det kommer bli en uppdatering. Tror du inte? Nej. Åh, oh, så... Jag alltid kommer hända live, så... Så jävla gött. Men det är alltid mycket uppdateringar på den säsongen, att det kommer bli fler. Alltså... Ja, så buggar och skit. Du kör väl typ såhär... Jag ska bara titta på det här. På... Colorblind mode och såhär. Deep Troll Nompe. Någonting sånt, ja. Ja. Vilken colorblind range kör du på? Jag kör på 60, när jag vet. Okej, jag kör på 4. 8. Det var 8 och Detronop. Och här... Detronop plus en dinosaurie. Jag ska droppa där. Nej, gör inte. Landa på berget. Det kommer vara som dödar oss. Nej, det kommer inte vara det. Åh, jag kommer precis. Åh, oh, jag är så lucky, jag kommer precis. Vi ser där 4 meter. Han är friendly, han är friendly. Åh, titta! Ja, åh, oh, han är buggad. Öj, Jocke. Flexa med din floss. Där hittar den inte. Där, på ner. Där. Vad gör han? Hej då! Han överlevde. Men han gled ju. Åh nej, det kommer någon som ska döda. Alla går för pickaxe. Kommer... Alla ska gå för pickaxe. Nej. Jag om man börjar döda. Det går för pickaxe. Daniel, jag hade fel event. Det börjar om några minuter. Va? Ja, 4 minuter. Erik? Ja? Ska vi lämna och gå in i som att det är 3 minuter kvar och cirkeln kommer flyttas då? Okej, lämna. Hejdå. Vi bara går ready direkt. Ja, precis. Oh. Eller så väntar vi 1 minut. Men jag vill vara på plats när det händer. Vänta. Och det är 1 minut kvar. Ready. Här. Jag oh, till. Shit. Jocke, vi kommer inte hinna. Jo, oh. Då, men det stod ju 4 minuter kvar på raketen. Nu är mycket troll, lite fattig. Nu borde jag väl ändå få vara med. Kolla på väntet med. Nej. Vi är inne i match. Vi är inne i match. Jocke, ja, titta på min stream. Så här kommer jag sitta hela eventet. Om du går på min stream och tittar. Jag kan inte gå in på din stream. Fan, dryga. Hehehe.
är låg. Han är cracked. Han är död. Knockad. Pickaxe på fishstick. Nu kör vi. Ja. Jocke. Mm-hmm. Det här är sista det här är sista gången vi åker i battlebussen i season 10. Ja. Du har rätt i. Så nu måste jag fänka bussdriven nu. Jag tänker inte jag gör alldeles sämst ju. Han kraschade ju bussen i season 6. Ja, då har du gjort 2 seasons. Inte okej, okay, inte okej. Okay. Om det är folk som börjar pickaxe nu så skulle det hellre vara värd att stanna i förra gamen. Vänta, står det 4 timmar? Vänta, vänta, va? Det står 4 timmar. Det är 4 timmar kvar till uppskjutning. Pickaxe! Pickaxe! Jag fick han! Är det... Arr. 4 timmar kvar. Jag fick en kill. Det är 4 timmar kvar, Jocke. Vi som trodde att det var 4 minuter. Ja, men vi ska vi köra klart den här matchen och vinna. Nej, det vill inte gå med nu. Vi lootar här, sen bara sticker vi och pushar oss. Om 4 timmar kommer uppdateringen komma. Om 4 timmar kommer uppdateringen. Men det var ändå asmånga som landade upp, för det var jättemånga som fel. Jocke, börjar eventet? Ja, om 4 timmar. 4 timmar? Ja. Jag har fel klockan. Jag såg timvisan och så såg jag minutvisan och sen timvisan. Titta då. Har de gud vad? Nej, jag ser inte så här långt ifrån. Inte jag heller. Inte jag heller. 3 timmar 59 minuter. Asså! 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 Jocke, vi är ju nästan smartare än Einstein. Det är mitt värde på en minut. Men det kommer inte visas. Om en minut! Det kommer inte visas! Det är din brorsa i överhypad. Ja. Vi måste gå för de där stinkisarna. Sen sticker vi tillbaka där vi var, sen kastar vi dem. Det låter väldigt bra. Jag har bara revolver. Så kan man också göra. Ja, och så kan man också göra. Jocke, vi kommer vinna. Det är mitt första game idag. Seriöst? Jag har varit inne i säsongen, men jag var tvungen att mamma och pappa. De ska titta upp med lilla syster. Vänta, vad är klockan? Prick. Åh, det är typ klockan 8 idag ju. Jag har 4 nu eller? Ja. Oh. Åh, oh, Jocke, vi är så blinda. Men du gick också på det, du borde ha märkt något. Ja, det kommer en. Folk landar på mig. Oh, nästan någon. Åh, oh, jag är död. Åh! Oh! Han är taggad. Och jag är död. Kom igen, Jocke! Oh, get clap! We're clutching with a pistol, yes. Clutching with a pistol, yes. I'm coming. You're coming home. Coming home. Tell the world I'm coming home. Something more. Jocke, jag har mer hår.
Tycker... Jag vill också ha bandage. Ja, du får ett. Domaren. Stopp, flex. Jocke, nu ska jag visa mina edits. Om inte jag är snabbare då. Du ser mina edits, bror. Oh, han är cracked. Oj, aj, aj, aj. Puff, aj, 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 puff. Och båda är jättelåga, nu kör vi. Nej, det gör vi inte alls, folk kommer landa där uppe. Jag frågar vägen, jag måste ha en smärts. På allting. Alltså, vi är så kungar. Ska jag reboota? Åh! Kommer dö nu. Ja, ah, jag sa ju det. Erik kan, alltså jag tror han är låg. Jag tror han. Ja, jag tror det. Du har bara kött, ja bra. Hallå? Hallå? Du har rebootat mig nu. Ja, jag ska bara såklart med duon. Nej. Du kan inte pigga där. Ja. Ja, men jag gör ju när det går efter. Jag kör klart. Kan jag dra på mini? Hallå, Erik, dra på mini. Åsne. Det snubbar på mig. Men... Tack. Jag tycker om Bolt. Jag tycker att någon ändå kan ta och klippa det där då. Åh, han aktar precis på sig. Har du en minus på dig? Nej, jag droppar. Där ligger de. Jocke, kan du komma nu? Nej, jag kommer inte hjälpa. Jag tar Lars för en del. Klipp! Hej, Jocke. Erik is popping off. Yes, I'm popping off. LOL! Stopp, Eddie. Oj. Ibland är det bara för IT. Var fick du din rocket ifrån? Jag vill döda honom. Och nej, det är de här igen. Jag dödar dem med den där rocken. Kan vi köra dem, kom. Vilka? Ja, de där då. Han är fett bra med digel. Läskigt.
Det känns ju... No match. Jag är ingen HP. Men du kan komma hit ändå. Jag går och hoppar på en banspade. Jag har en enkel. Så jag dåligt spel, jag inte spelar någonting bara dem. Nej, jag ramlar ner. Och nej, jag ramlar ner. Let's go till. Nice. Jocke, jag ska bara joina en killes party. Och så ska jag... Jag menar så det är PS4. Ja, jag kommer snart. Hallå. Kommer. Nä. Ska man starta om? Raketen kommer explodera ner i Loot Lake. Vad, hur vet du det? Jag ser på själva... På meteoriten. Men, vart ser du det? Gå in på Case Livestream och så bläddrar du upp och så går du in på den jävla länk. This trailer literally had everything in that we are expecting from the... Men vänta, vilken är det? Bro, it was all going down in this trailer. Then... Anyway, what is going on, guys? Welcome back to another Fortnite video. We are super close to the final event for Fortnite. Men Saki, jag hittar inte. Mm-hmm. Jag sökte på Case på YouTube. På Twitch, ja. Kan vi köra skåd med Jocke? Aldrig. Nej, han tog... De tog bort meddelandet. The Fortnite Chapter 2. We can see clearly a brand new Fortnite map, even with some brand new characters. De kommer ju om hela mappen, Elis. Jag vet. And as this is chapter 2, are we actually going to be in season 1? Chapter 2. Åh, de tog bort det precis. This leaked image right here. But for sure, this is the best confirmation that a new island is going to be coming in the new season. Chapter 2, here we come. I've also seen changes here at Dusty Depot. The sounds of sirens are playing out randomly through everyone's game. Obviously, we knew the sounds of rocket sirens were going to be added in soon, but they are officially in, officially days before the event. And something else that is also interesting is you no longer destroy this. Before the most recent update, you could literally destroy this whole warehouse. But Epic have updated it. Is this something to do with the event? In the final event, is this warehouse gonna remain intact through all of this? Something special is going to happen. Not just the rocket launch. Something that... Vänta lite. Hallå. Men jag letar efter någon video på... Eller någon video. Vad ska du snacka som jag kör då? Men han säger så här, jag frågar om han ville köra skåd med dig, men han nej, aldrig i livet. Ja, det är sin sakis. Anton. Jag frågar igen. Vänta. Saki, kan vi inte köra några skåd som är Jocke? Snälla. Vad är det?
Jag kan länka den till dig. Ja, bra. Kopiera. Sådär, nu kan jag skicka den till dig. Vart länkar du den? Vad små. Erik vet inte hur man länkar. Jag har inte fått något. Men jag håller på. Nu har jag fått något. Det är YouTube. Det är helt sinnessjukt. Meteoriten kommer slå ner en gång till. Jag vet. Då smäller den ner innan. Jag kommer komma innan klockan 10. Vadå? Jag sitter med 11. Ja, vad är det med det? Tror du att jag kommer komma innan klockan 10? Jag vet inte, varför nu? Jag vet inte. Ja, men jag är innan mig då. För jag har pappa. Jag är inte inne, jag vill inte köra. Du kommer ju vänta i 3 år annars. Det är 3 inne på min skit. Det är som att det säger åt en hund, bara ut, ut. Men han fes. Har du tryckt press? Jag gjorde nu det. Jag gillar att du köpte FIFA 20 för att du spelar det andra. See you.
invita mig. Vänta, titta där man väljer game mode. Arena solo, arena 3, så alltså jätteskull. Oj, oj, oj. Blev du giftad i kommando? Nej, det köpte jag själv. Glöm inte att använda koden Snackes i itemshoppen. Din jävla kungedal. Erik, jag klippade den där snipen du gjorde. Klippar du båda? Skicka dem till mig. Snart. Tittar du också på, eller tittar du på snacket? Ja. Ja, jag gör det. Erik, kan du och jag få en montage tillsammans? Okej. Okay. Fast du får klippa. Nej, jag kan inte klippa. Du är bättre än mig på klippa. Nej. Jo. Jag vet inte ens om han skärmfilmar på iPhone. Gör du med en Huawei P20 Pro? Men den är sönder! Just det, du har ju sönder telefonen minst 2 varje år. Nej. Ja, men det är ju sant! Jag råkar tappa den. I år har du sönder en Huawei och en Samsung någonting. Jag har aldrig haft en Samsung. Men Huawei är någonting annat. En Huawei i alla fall. Ja. 2 Huawei i år har du haft sönder. Och en gång när du ragear på Pokémon Go. Nej, jag ragear inte. Jag råkar bara tappa den. Men jag menar inte Huawei i min Pokémon Go. Ja, men då gick den inte sönder. Jag tog en människa. Men de är en du har. Klipp that shit. Jag såg den inte ens. Har du klippat om jag köpt den någonstans? Kommer du streama season 11? Ja, jag kommer i video. Erik, jag var öra mot SNGM och jag har 13 och 12. Där. Aj, sommar, Risa, vore plöde, jag tror. Legendary Deagle! Va? Jag har folk skjuta. Alltså din push. I'm gonna put up you. Vad sa du? Is it pumped to me? Det var det jag sa. Jo. Jag tog en blå. Kan du stärka minis? Ja, det kan jag. Jag har 60 gen på mig och det ligger 4 där. Jag vill stärka den här, men jag har 3. Ja, jag får lite.
Det är säkert. Kan vi vinna en sista duo i season 10? Lätt. Och det är nu vi blir snipade av typ Ninja och Dr. Loop och bara PESK! Var har vi bajskorvarna så vi kan blå? Så vi kan blå? Tänkte du ta den där åren? Ja. Fast den här pickaxen vart jag dock gick fram. Och där är nice. Är det om man vill bli giftad? Då ska man säga att man aldrig har blivit giftad förut. Ja, nu sa du det på stream och så. Men är det både du och jag blev giftade en pickax? Ja. Men jag har giftat mig, alltså. Kolla på den här. Snyggen. Är det borta? Då är du blivit. Jag får köra, hejdå! Jag blev giftad 2 gånger. Jag behöver med. Och båda på 800 V-bucks. Nej, 3 gånger. Du vet Isak Olssons lillebrorsa. Just det. Han giftade bananpickaxen. Det var, det var också en pick. Okay, nice. Det är därför man inte ska låta sina lillebrorsor spela på sin konto, eller? Kom med! Oj, jag sköt på fel person! Jag sköt på fel person. Skjuta på fel person! Vänta, jag måste... Har vi kört en ammo nu? Jag har 5. Och Mats? Mats har inte. Sack, visst är jag bra med Bolt? Men det där var inte sjukare än mig igår, igår kväll när jag och Leo körde duo. Jag quickscopade han i huvudet med Bolt när han var i luften. Abbe. Då skrek du. Abbe. Jag är bara åh! Är det season 11 nu? Tjena morot, nej det är inte season 11 nu, men det är season 11. Det är snart morot. 4 timmar. Det var det heter. Nej, om 4 timmar, om typ 40 minuter. Om 4 timmar är season, eller händer rock. Raket väntar. Ja, det är då raketen väntar. Eller 3 timmar. Morot, glöm inte prenumerera om du är ny. Glöm inte sluta nej. Prenumerera om du är ny. Har du långt den? Nej. Oj, det är dropp där borta. Är du själv på morotan? Ja, det är jag. Det märker jag. Alltså, du är hemskt. Ja, men jag markade ju på det. Men jag, då, om du får lägga nu i vändning får jag supply, eller hur? Det är 2 supply drops. Men jag får det som är närmast. Hur vet du det? Men alltså Erik, du fick min sida. Nu, alltså! Ja, men du ska få det, du ska få det. Du ska inte ta med dig eller något. Du får inte röra dig, akta på dig! Jag får andra typ mig, men du får det där. Sen långsamt! Varför? Hej, två kisser! Tack, Klaus, jag till den. Tack, Klaus, jag säger ingen av dem, för jag går på supplyet istället. Busko! Nej! Jo, alltså du får legendary vending machine och allt, och jag får inget jävla piss. Jävla loot nerd. Ja, tänk om jag vill ha det då? Nej, jag ska ha den. Du fick faktiskt ett dropp också. Ja, det spelar väl ingen roll, det var ju pissvapen i, du fick en legendary vending. Och ett supply, du borde öppna alla 3 saker. Jag var mission. Varför sa du inte det då? Jag är låt. Ja. Det är lite svårt för mig att veta att du har mission. Jag har inte sett till 100, jag är 95. Nej, har du fått det? Var jag vet om jag till 100 heller. Men jag måste inte tear upp 100. Vad sa jag? Tear upp 100? Hur när var det?
Vart ska du då? Jag vet inte. Lite supply drop. Där. Tack för mitt. Let's go. Jag slås jag först. Ja, men jag kommer inte öppna för jag kommer inte slås mina grappler guns. Bet the grappler gun. Va? Har du en sån med 10 ammo? Yes. Tack. Fast jag har ingen AR dock. Jag droppade den. Det låg en suppressed där borta så. Ja, jag gillar inte den. Sacke, du vet, du kan inte köra mitt combo. Nej, nästan. Har du den här Sunsprout backblingen? Jag köpte den före dig. Ja, men du köpte den samma dag. Ja, fast jag köpte den fortfarande före dig. Ja. Om du frågar varför jag, om jag har den, hur kan du då veta att vi köpte den samma dag? För småkass. Jag var med när du köpte den. Ja, men varför frågar du då om jag hade den? Folk, ta din grapple backle. Ja, men chilla då, Gunnel. Det är två lynx. Ja, men de är så dåliga så. Psyche, jag skämtar bara. De har black knight. Men, du sa ju att de har lynx. Ja, men black knight skölden. Kom nu. Ja, men jag kan inte skjuta sådana här grapple ganska för... Sug. Vart är de? Jag snapar dem rätt i huvud. De är inte alls black knight. Det här tyckte jag kändes lite osmart. Jaha, det tyckte jag också. Men GG då. Han är helt låg. Ett röd är ett HP. Nu tar du hit med mig. Han är väl... Ah! Det här är skitbra! Inte den röda. Blåa var bra. Knockar han? Nej. Hans aim suger. Vi får inte dra dem här, men jag var 80 mats. Sticker. Knockar. Bra, Erik. Han är finishad. Kom vi då på dem? Eller han? Ja, fick ni som HP? Hallå? Har du en healing eller något? Och då har de... Säkade du inte nyss minis? Men jag drack dem ju, förstår du väl. Ja. Matt. Är det jag snälla på Matt? Jag har inte Matt. Men du får en minus. Jag har 120 Matt. Ja, jag har 30. Så jag räcker med 40. Så. Och. Kom nu, sticker vi hit. Nej, nu stack du upp igen. Hur mycket mats har du nu? Det låg en massa här, så jag har 400. Droppa. 500 menar jag. 600. Skojar du nu? Ja, jag skojar. Jag har 900. Droppa. Nej.
Vadå nej, jag har 200. Ja, det är nice. Men sagt ego. Nej, men jag skojar, jag har också typ 200, jag kanske har 350. Droppa. Är du kött? Nej. Har du då? Alltså, men när du säger har du då, du låter som en kines. Jag vet. Hej, jag är så god plats. Nej, vänta på mig. Kommer. Jag har 10 sekunder på dig. 5. Hej. Kasta då då. Bygga den, bygga den. Då har jag mer håp än dig. Det är nice. I jag alltså, fick... Erik, om vi vinner... Jag har 141. Folk här. Are you from... Are you speaking English? Do you speak English? Det är folk här, Erik. Ja, jag kommer. Ah! Köp en lölö! Crack! Nej! Nu tog jag alla hans frats! Bra där, Zacke! Bra, Zacke! Man har kills. Oh, vad är... Jag har 5. Hur många har du? 5. 3. Fick jag då. Men alltså, du bygger precis. Det är nice. Jag taggar 110 där borta! Var du taggad? Ja, jag råkar gå in i en av hans traps. Jag minis. Yeah! 5-5-5. Ja, 5-5-5. Nej, det har inte kommit än. Förlåt då. Klipp den där att du sköt samtidigt. Klipp. Jag söker downshooting! Fake rush! Hej du! Va? Hackers! Hur de ens damage? Ja, en tog 60, en tog 11. Ha, fick en! Sams! Haha, sams! Jag gick. Säkert, kom, vi måste finisha! Jag har ingen bad grappler. Samst. Jag har bouncers. Sätt ut den då. Sätt ut den. Han är taggad. I die, I nice. Hej. A re-kid! Det är nice. Du pushar en din själv! Jo. Den här var fett, ju! Ja, vad vi pushade dem? För jag tror jag hörde. Ja, du tror jag hörde. Jag visste inte det. Jag får göra inga. Jag gillar hur mycket vi outplayar folk. Ja, jag missar. Bara vill jag ha så mycket mats. Ligger du mats? Ligger Batman gun där? Alltså, jag vill inte ha en. Varför? Ja, de är sams. För att det är fett, fett, fett. Nej, det är inte fett värde. Jo, för det är fett vad jag hör. Där.
Galaxy Cracked, tagga 32 bit. Jag skulle bara göra en bottle flip. Oh, det är nice. Hit it, Galaxy. Akta sidan också. Okej, det där såg ingen. Fick han. Där då. Take det där. Killik bara det här. Hur många win? Eller hur många kills? 8. Jävlar vilken snipe. Jag såg att jag fick upp han där borta. Och då vände jag mig om till han istället. Quickscopa in, eller snipe, håll in, snipe, sig med din pentakund och OS han. Sa jag att vi skulle vinna. Ofta? Nej, det är inte ofta, det är för att vi är bäst. Vi var bästa av... Tänk att det var 100 pers där, och vi var de bästa. Again. Again, nice. Men så kan inte man säga die. Again, nice. Day and night. Oh my god, jag dödade någon. Vad dödade någon? Jag vill köra en till. Vi kommer vinna. Jag har typ 3. Day and night. Day and night. Nu måste jag gå till Sackis, det ser jag. Skriv att jag carry Sacki. Det gör man inte. Nej då. Nej, men jag fick faktiskt 7 kills. Oj, jag råkar sätta igång min dator och bara trycka spam trycka. 223 och för... Kan du titta hur många jag har? 6 dagar sedan. Hade jag 222. Men det är ju för att jag kör så jävla mycket Apex. Kan du titta hur många jag har eftersom du redan kolla. Är inne på Fortnite Bracker och Skrbracker. Jag har typ 3. Och det är inte PC-konto, det är PC-konto. Where are we dropping, boys? Säker, vart droppar vi? Dust, okay. Nej, jag hittar det. Fast man hittar i alla fall mig. Det är lite fett röd för jag mörkar på Dust. Hoppas man inte får börja om sina wins med Capture 2. Då vill inte jag spela. För jag har liksom 223 wins. För en vecka sedan hade du 222. Ja, men jag kör Apex! Ja! Acceptera. Ja, jag accepterar. Jag mobbar inte. Ofta jag morkar dig. Va? Hacker? Man börjar med tag. Oh, jag fick en kill! Jag gör man. Här kör du och Solo. Solo, du. Nej, det var bara jag, det knockade hans teammates. Jaha, det var nice. Det är nice. Det är nice. Tänk så här, direkt när de kom in i matchen, dog de. Chams. Han späckar mig. Jag vet. Om han inte späckar mig, då kallas det mobb. Späckar han mig? Jag vet inte, min face kan vara vägen. Oh, en daigel. En daigel, snigel. Vänta, vad? Det är någon som har lagat fast här i luften. Saki, kom! Jag är här. Oh, easy clap for me, buddy.
Alltså du tog all mats. Nej. Hur mycket mats är du? 20 och 40. Ja, ah, jag har 183 och 35. Hade han typ en chanspersonal? Nej. Du har väl typ 2 kills? 3 kills. För jag dödade en snubbe som hade lagat fast i luften. Visst det, det gjorde du. Med shotgun. Är det där? Är det? Nej. Va? Shotgun? Die and I. Kommer du köpa Battle Pass? Det beror på. Jag kommer absolut inte. Tänk så är det typ en sorts grader aktig skin i Battle Pass. Då kommer du väl inte heller köpa det. Jo. Dum, och sen en Recon Expert-aktigt. Erik! Du har jävla chansflash! Du joggar för mig! Nej, nej. Jag var med min igen borta. Typ. A day and nice. Men jag börjar mobba dem lite. Jag testar en batarang. Yeah, gör det igen! Den kom dit jag ville. Den där kom inte heller dit jag ville. Den här kom dit jag ville. Kasta en till. Ajaj, nice. Titta här. Nu. Kom då! Jag suger verkligen på Fortnite. Om han finisher är hans fan. Bra! Suck a bro. Ja, bra. Jag kommer inte bry mig om hur många kills jag får. Inte heller, jag har 5. Jag har bara 2. Men huvudsaken är vi vinner. Mm. Som jag dock inte tror att vi kommer göra 2 gånger i rad. Jo, för vi ska få en win streak. Vad är en win streak? Men alltså... vet du vem Formula är? På YouTube? Ja. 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 Han fick en 5 winstreak. En 5 rows winstreak. Och det är bandage. Det är nice. Okej, jag vill slåska namn. Hur mycket har du? 7. Vad har du nu? Nu har du det. 11. Okej, du är mycket bättre än mig på att edita. Att jag är riktigt edita. Jag är bra på att edita såna här, vänta. Vänta, det är folk här borta. Jag kan testa igen. Vit. Det här är inte bra. Aj! Det ger mig in på bussen, jag är toppen. Nej Erik! En toppen! Alltså du dör också! Varför pushar du dem ens? Varför pushar du dem? Men det var de som pushade mig. Nej! Du sprang mot dem! Är du sjö? Du sa, vi ska få en win streak. Men nu ska vi få en win streak. Du pushar på när du har 75 HP. Är du sämst? Nej, men man blir ju bättre om man pushar mer. Ja, men tänk så här, de har shield, vi har inga HP alls. Ja, men... nej, det spelar ingen roll. Tänk med hjärnan. Jag dör. Nej, du, jag tror du tänker med röven. Ja. Ja. Jo. Nej. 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 Again, yes. Jag har streamat i 3 sekunder, känns det som. Nej, 76 minuter, 1 timme och 36 minuter. Och det är fett, yes. Mask efter VIP.
Nej, men nu ska vi vinna. Jag är lite den här. Men flytta! Flytta! Du är lite snabbare än mig, tycker jag. Nej, den där är lite snabbare än dig på, det är golv. Nej, trappen menar. Det är sant. Yeah, I know. It's pepparpolder! It's pepparpolder! Det är dock en lama där. Va? Jag markar den, easy. Jag markar den där. Vad jag missar? Vi ser igen. Nej, det är ingen lama där. Jag markar på ett hus. Den blåa där. Jag drar här då. The broken house. You know what I'm talking about. Jag går här. Nu ger vi mig för attack. Lucky boy. Och Diane. Jag tror Zacke bör klara sig utan chagsbrush nu. Jag minns. Okej, okay, då kastar jag chagsbrushen. Alltså min loot. Damn. Jag hittar en sån här epic inferno rifle också. Ja. De kan jag ha bra hemma. Vissa dagar. Vill du ha chagsbrush? Många har du? Ja. Gå. Nej. Häke. Det var där. Jag vet. Där. Eller hur dåliga de här är på att gömma sig. Ja, du ser. Alltså killstil gånger 1000. Vad där, nej. Nej. Det är inte. Ja, du har dem. Ja. Ja. Nu tog jag hand min highgun. Jag kan ta tillbaka den. Oh my god, I found a tack. And that is not. Jag vill ha kosi. Eller jag vill ha kosi. Jag vill inte ha kosi. Varför inte? Men vad är folk? Men vad är det? Tog house inte ens runt om. Det var precis det jag tänkte lupa. Säker bara, yeah, det är fett nice, lupa. Det är inte. Nej. Men jag gillar ju oseriöst att spela. Du också. Nej, men alltså, du pratar som en bärvis. Nej. Jo. Det brukar du också göra nu, den här gången. Det är när man säger Dianas. Det är inte bärvis. Dianas. Jag ska åka in i Rift. Inte än. Nej, jag ska ta... Nej. Erik, vi två ska bli kryxigheter så vi ska ha på den här tar, så vi tar den varsin driftbord. Jag klarar att köra den här. Jag ska bara åka hämta en sniper. Vet du vad det är, sniper? Jag är den här kistan.
Du fick ingen sniper, eller hur? En grå SMG. Åh, oh, gud, vad fan. Vi åker in i Rift, men Rift var det. Yay! Yay, jag åker in här, bro. Men jag sköt bara. Tänkte om jag kunde träffa någon. Varska eller bara papp. Gud. Vad säger du om jag är god med Fury? Wow. Jag var där inne. Jag kan nästan. 100% att... Jag tankar! Jag tankar! Gjorde du? Nej, jag skojar inte! Nice. Så skönt att slacka. Har du lack? Jag har ju aimbot. Jag har ju aimbot. Spelar det någon roll för dig nu om vi dör? Nej. Jag missar. Jag landar på Havö. Jakob. What? Det har jag också. Du vill gärna försöka komma på OS. Kom då! Jag vill hinna göra en trickshot innan jag dör. Men om de har en sniper är det mig. Vi är bäst i skolan på trickshot alltså. Jag vet! Det där var sjukt. Jag tog över, åt det skitsnabbt. Och så taggade 150 kronor. Där är det. Jag vill också gärna ha lite loot, för jag har ingen näsa loot. Hon här hade väl ingen sniper? Nej. Jag tror driftboard sen igen. Ja. Öppna kistan, det kommer vara en sniper. Det kommer vara en blå bot. Det blir ingen. Nästa gång jag öppnar en kista ska jag säga så här. Och det kommer bli en grå SMG. Erik, har du... minus eller något? Nej. I don't give up people here. Jag måste gå och hämta min driftboard. Men skit. Nej, jag ska skita i min driftboard. Nej. Nej. Den är borta. Okej, jag kommer få en grå SMG. Nej, en grön SMG. Wow. Fast det var ju min. Jag vill ha en mini. Jag kommer få en grå SMG. En grå AR. 200 IQ. Erik. Ta en bat grappler. Och den kan man ju grappla sig med på driftboarden. Är det folk? Är det folk? Ja, han dog. Tralla då. Är han sniper då? Har du mats? Jo.
Jag har inte ens 400. Wow. Hur kan du droppa? Där. Jag ska prova min 700 IQ. Ofta det går! Och sen bara shabbala! Tjena! Jag ska ta en ny. Folk där borta! Åh, jag som vill öppna en kista. Jag vill få en... Om inte de här har en sniper, då är det verkligen... Kom! Oj, en kista! Jag ska bara öppna den och få en sniper. Jag kommer! Jag tar den igen! Jag är fire, jag knockar den. Hjälp! Oj, han hade sniper! Ja, det är nice. Vänta, titta det här då. Titta. I don't give up. Hjälp då av sin missar. Bra hjälp man får. Bra hjälp. Ta mitt reboot och så tar du med en sniper till mig. Vänta. Byt ut den där jäkla SMG'n bara. Byt ut den då så jag får den. Ja, jag ska bara hila. Stormen kommer. Ta bort din år och SMG så jag får en pump och sniper. Nej, inte min år. Snälla, jag vet. Okej då. Lalalala. Ska jag dra nu? Mm. Nej, jag tänkte... Jag ska ha legendary. Jag ska ha legendary heavy sniper! Ah. Men du måste gå sen, då vill vi bota bara. Nej. För nu kan vi inte få wristwatch. Men jag fick inte shifter i... Finns det wristwatch där? Jag vet. Healing. Det är fett lucky. Jag är fett lucky. Hoppa och så får du backliner eller vad det heter. Hallå. Ja, vi kommer inte ha någon jävla wristwatch nu dock. Det är det vi vill ha liksom. Jag är så bra för jag har taggat två stycken på wristwatchen. Makil, sorry. Jag har en. Ja, du har sex. Jag har en. Men det som är, jag har bara gått för triple. Du har liksom gått för att få dem. Så sneak peek attack behind the tree. Jag har 6 HP med dig. Erik, droppa mats. Men har de tagit bort kursin sket? Har du droppat det? Men jag ska droppa här. Ja, gör det på. Jag vet att du har jättemycket. Du har jättemycket mats, Erik. Du kan få mer då. Där. Nöjd. Egentligen inte, för jag vet att du har mycket mer. Jag behöver också. Ja, men du har liksom 999 trä. Jag har typ 500 mats sammanlagt. Folk med mig. Nere i caven, hör du. Jag vill höra den gå. De är två.
Oj! Bra pam! 8-1. De har gjort pam väldigt bra i Fortnite. När den drar så mycket damage. Du skulle ha hjälpt mig från första början när vi hade Twistboard. Today. Very soon. Och då undrar jag, när är very soon? Det ska ju förklara väldigt snart. Fan, vet en timma! Jag ska gå ner och dricka vatten. Jag tror inte vad fan. Hej, yo, YouTube! Därför ska vi börja spela med en sexårig gillen händer. Skidibabababab. Tralla. Hallå. Jag vill lämna dig på party. Jocke, jag innan. Fast när jag gick in och lämnade så lämnade han. Vad bra. Jag vet inte han, ja. Varför kan vi inte köpa av? Ja, han är empty nu. Och du sa Lama Boy, eller hur? But I see a Lama Boy. I already see a Lama Boy. Nej, jag hugger sönder en Lama Boy. Oh my god, han är ett HP, han är literally ett HP. Vad sa du? Vad inte ett HP då, men han är pisslåg. Nej! Killstila mer! Det är bara vad jag spelar. När ska nya säsongen komma då? Har de tänkt idag? Jag ska starta om mitt Fortnite. Jag vet inte. Jag gjorde inte det. Den där är Jocke. Ska jag spela med dem? Ja, gå in i spelchat. Hallå. Hejsan, hejsan. Hallå. Tjena. Hejsan, hejsan.